Välkommen till Berntjournalen, där du hittar det senaste, intressantaste och nördigaste som rör popbandet Kiss. Och det är ett tredje advent, tvätten är fixad, julstöken är igång eller hur det nu var hemma hos er. Men veckans Berntjournal kommer bjuda på allt ifrån maktspel i Vita huset till stormar på sociala medier, så det är bara för er att hänga med. Allra först så vill jag skicka en liten varning till er då som har köpt Dress to Kill, picture-disken ifrån Kiss Online. Dels är den försenad, men sen kör man med en liten luring att för att få sitt exemplar som nu kommer levereras i januari så måste man trycka på en liten knapp på mejlet som ni har fått. Har ni inte fått någon mejl så får ni nog leta i skräpposten. För det gör ingenting, då blir beställningen avbeställd. Och då får ni ingen skiva. Och då blir det nästa. I alla fall, i New York, det som händer härnäst, det är 19 december. Då gör Peter Criss sig redo för att träffa fans på någonting som heter Rough Trade. Det är alltså en skivaffär som ligger i Rockefeller Center. Föranmälan krävs. Det är inte så många av er som kommer åka dit som att ha, men det är föranmälan krävs att kolla på respektive hemsida. Ingen biljett, ingen singel. Den stora snackisen i alla fall, den är ifrån förra veckan, eller söndag ska vi säga, när bandet mottog sina Kennedy Center Honors. De tittade vi på förra veckan. Men den här gången idag, det avsnittet som vad fan. Kiss fick i alla fall dagen efter gå på röda mattan och sen så höll man en liten tillställning, och tillställningen den är väldigt, väldigt hemlig, så att vi har inte kunnat få loss något material. Och det materialet vi har försökt att få loss, det har försvunnit. Så vi får inte se Cheap Trick spela Rock'n'Roll All Night än, men inom kort kommer vi göra det. Men i alla fall på den här röda mattan, så medan Paul Stanley kallade besöket i Vita huset för surrealistiskt, så hyllade Tommy Thayer presidenten och tycker att det gör ett fantastiskt jobb. Gene Simmons då, vad tyckte han? Ja, han kommenterade mest att inredningen i ovala rummet, den var snygg. Men Simmons är flitig, så att dagen efter så var han i senaten. Och då undrar man varför då? Jo, man hade en hearing som handlade om upphovsrätt och AI. Och han tackade Trump för ledarskap i musikfrågor. Och för er som undrar vad det här handlar om, får inte artisterna betalt när deras musik spelas i USA och radio? Nej, får de inte. Det är bara låtförfattare och andra som får det. Men i Sverige så har vi faktiskt ett avtal som gör att artisterna får betalt, inte bara låtskrivarna. Och för er som vill nörda lite så kallas det avtalet för SAMI. Eller som Gene Simmons skulle ha sagt, pay for play. Så att det vill man i alla fall ändra på, detta gratis ätande. Simmons, han är ju färgstark och det stormar ganska rejält om honom efter ett uttalande som han gjorde om Ace Frehley. Där Simmons fällde några klumpiga kommentarer om Ace dåliga livsval. Vilket gjorde att fansen rasade för att Ace har varit nykter i decennier. Och på X så har Simmons pudlat och skrivit ungefär: jag hade fel, jag ber ödmjukt om ursäkt, jag älskade Ace. Och en del tycker att det är stort utan Simmons att göra det här, och en del andra tycker att too little too late. Sen har vi vår andra favorit, Vinnie Vincent. Han lovade en slags Christmas box set, men den verkar lysa med sin frånvaro. Och Reddit svämmar över av ironi kring Vincent. Däremot så hyllas Bruce Kulick unisont som The Class Act efter hans hyllningar till Ace Frehley. Och han betraktas som en gentleman i en ganska rörig värld. Här hemma i Let Me Know podcast-redaktionen så har vi inte heller legat på latsidan.
Utan i fredags morse så kom ett nytt avsnitt av Hell. Nu ska vi se. Hell or High Water heter det. Där vi totalt grottar ner oss i Ace Frehleys demos från 1980-talet. En, skulle jag vilja säga, riktig guldgruva för nördar. Och undertecknat, det är jag, Bernt Månsson. Jag fortsätter med att botanisera i julkalendrar fram till den 24 december. Och det är bara att hänga med på YouTube, för det är bara där den finns. I 10 dagar till. Och så går vi in på det som faktiskt har varit svårast att få till. Och det är Bernts heta vax. Det är fortfarande som så att skivbolagsvärlden släpper inte ut speciellt mycket ny musik under december månad. Så det betyder att det man hittar, det får man hålla hårt i. Och därför vill jag tipsa om Erik Grönvalls coverplatta som heter Eric's Predation Volume 3. Och jag är ingen stor anhängare utav traditionella jullåtar och sånt där. Jag har en väldigt speciell spellista på Spotify med jullåtar som man inte hör annars. Men det är inte det som det här handlar om, utan det här handlar om att Erik kan ta hits och så gör han om något i sina egna. Och bland en av dem som har bjuds på där, det är Jussi Björlings gamla O heliga natt. Och min analys utav det här är ju att han har satt en Marshall-stack i ryggen på Jussi Björling. Han spöar skylten nu, Jussi, med sin version. Och sen så finns det ytterligare en platta som är utgiven tämligen nyligen som går varm. Och det handlar om den svenska syntadeln Kite. Och ni som känner mig vet att jag är svag för Kraftwerk, John Carpenter, Jean-Michel Jarre, Tangerine Dream, alltså tung 80-tals synt. Undrar om jag var yngre. Vad hade hänt med mig när syntare och hårdrockare rök ihop på 80-talet och 90-talet? Jag vet inte. Jag klarade mig i alla fall. Hur som helst i alla fall, Kite fångar allt det här. Och det är grandios synpop, det är filmiskt och det är tunga mattor utav välbehag. Och det är perfekt för de här mörka decemberkvällarna. Och jag tror att det här var allt för idag. Nu väntar julstök och tvättstugan, så att jag tackar så mycket för den här gången och vi hörs snart igen.